Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Påskens vittnen är rubriken den här söndagen, andra söndagen i påsktiden. Och vi ber med dagens kollektbön. Livets Gud, du som skänker oss påskens glädje, låt oss bevara korsets och uppståndelsens evangelium i våra hjärtan, så att vi dagligen dör från synden och uppstår till att leva i dig för evigt. Genom Jesus Kristus, vår Herre, som lever och verkar med dig och den helige Ande från evighet till evighet. Amen. Ska vi få lyssna till dagens heliga evangelium. Evangelisten Johannes skriver: En av de 12, Thomas, som kallades tvillingen, hade inte varit med när Jesus kom. De andra lärjungarna sa nu till honom: Vi har sett Herren. Men han sa: Om jag inte får se spikhålen i hans händer och sticka fingret i spikhålen och sticka handen i hans sida, tror jag det inte. En vecka senare var lärjungarna samlade igen och Thomas var med. Då kom Jesus, trots att dörrarna var reglade, och stod mitt ibland dem och sa: Frid åt er alla. Därefter sa han till Thomas: Räck hit ditt finger. Här är mina händer. Räck ut din hand och stick den i min sida. Tvivla inte, utan tro. Då svarade Thomas: Min Herre och min Gud. Jesus sa till honom: Du tror därför att du har sett mig. Saliga de som inte har sett men ändå tror. Också många tecken som inte har tagits med i denna bok gjorde Jesus i sina lärjungars åsyn. Men dessa har upptecknats för att ni ska tro att Jesus är Messias, Guds son, och för att ni genom att tro ska ha liv i hans namn. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det är inga idealiserade hjältar som skildras i evangelierna när det kommer till lärjungarna. Och det är någonting som jag tycker är intressant. Man skulle ju lätt kunna tänka sig att Petrus och de övriga apostlarna hade ganska goda möjligheter att sminka över eller kanske utlämna några av de där pinsamheterna och bristerna, eller kanske alla knepigheter när Nya testamentet författades. Men det verkar man inte ha gjort. Istället så får vi ta del av skildringar som verkar ganska osminkade. Man tycks inte haft ett behov att dölja det genanta och det smärtsamma och de svåra händelserna. Och tack vare det så har vi fått så många exempel på vilken kärlek och omsorg som Jesus visat sina lärjungar. Aposteln Thomas, som ju en gång uttryckte en sån föredömlig hängivenhet till Jesus, han sa att han var villig att gå i döden tillsammans med sin mästare i samband med att Jesus uppväckte Lazarus och befann sig farligt nära Jerusalem. Och den samme Thomas, han sitter nu i dagens text tillsammans med en rädd skara lärjungar, gömd bakom låsta dörrar i fruktan för att gå samma öde till mötes som deras mästare hade gjort. Och när Jesus under nattvardens instiftande talar om sin stundande död,
och säger att han går bort för att bereda rum för lärjungarna, för att också de ska vara där han är. Då säger han också som ett tillägg: och vägen dit jag går, den känner ni. Då avbryter Thomas Jesus och säger: Herre, vi vet inte var du går. Hur kan vi då känna vägen? Och man kan tycka att Thomas visar egentligen en ganska dålig eller låg grad av förståelse efter att ha vandrat med Jesus så lång tid. Men det som han säger, det ger Jesus anledning att uttala de här berömda orden: jag är vägen, sanningen och livet. Det är alltså i första hand för Thomas som Jesus säger de här orden. Men det gäller också för oss alla i alla tider. Och varje gång när vi hör eller läser de här orden kan vi i våra tankar ställa oss bredvid Thomas och föreställa oss att Herren talar också med oss så som han gjorde med honom. Och Thomas, han påminner oss också om att även vi får ställa frågor till Jesus och vi får be Jesus att hjälpa oss att förstå honom. För det är ändå många gånger som man inte kanske begriper eller kan begripa förrän Jesus får förklara för oss. Och när Thomas i dagens text ber att få ett konkret möte med Jesus för att kunna tro att det är sant att Jesus lever, så får vi också stärkas i vår tro när Jesus sen visar sig för honom och säger till honom: räck hit ditt finger. Här är mina händer. Räck ut din hand och stick den i min sida. Tvivla inte utan tro. Och Thomas, han svarar ju då med den underbaraste trosbekännelsen i Nya testamentet: min Herre och min Gud. Thomas, han fick se på ett sätt som inte många har fått nåden att göra. Och att han fick se Jesus får vi faktiskt nästan intrycket av gör att han kanske inte ens behöver sticka händerna i Jesus sår. Han kanske inte behöver känna. Därför att när han möter Jesus, då tror han. Och jag tror att det är så många gånger också för oss. I mötet med Jesus, med den uppståndne, så faller tvivlen undan. Och det kanske kan ske i en gudstjänst, i jublande lovsång, när vi kupar våra händer, tar emot brödet och vinet som är hans kropp och blod. Att vi sköljs över av en värme och en förvissning om att det är sant att han lever. Låt oss be. Herre, vi ber att du möter oss på ett särskilt sätt den här påsken. Och att du fyller oss med din heliga ande och ger oss en påtaglig erfarenhet av dig. Av din kärlek, förlåtelse och nåd. Av att du lever och att du har kraften att förvandla och ge oss av ditt eviga och oförstörbara liv. Amen. Vi ber Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.
Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Min frälsare lever, jag vet att han lever, fast världen har sagt han är död. Nej, inget kan skilja mitt hjärta från honom, ej änglar, demoner och nöd. Min frälsare lever, jag vet att han lever, jag honom får möta till sist. När jag har lagt av mig min kropp som en klädnad, befriad från ångest och bris. Ej så som man råkar en främling på gatan, nej så yeah.